Lige dunken sind frei, wer kann sie erraten? Sommaren 2015 anordnades en musikfestival för ungdomar i Stockholm. Bakom denna fanns många goda föresatser om trygghet och respekt. Ordet trygg för mig betyder att jag kan vara den jag är bland mina vänner. Jag känner mig inte framtvingad att vara någonting annat. Innebörden av respekt är att ha förståelse för andras åsikter och ha tolerans för andras sätt att vara. Glöm inte att respektera varandra. Trygghet är för mig när man kan vara sig själv utan att man blir dömd. Liksom. Man ska kunna ta vara på sina starka sidor. Liksom. Till exempel som avundsjuka. Så alla de här topics vi kommer upp med, det handlar om att man ska kunna vara. Som senare framkom blev det dock problematiskt att leva upp till förutsatserna om respekt. Sexuella ofredanden under en musikfestival i Stockholm i somras. Polismyndigheten måste gå till botten med det här och kunna redovisa vad det är som faktiskt har hänt. Och jag välkomnar rikspolischefens utredning. I Malmö samma sommar blev det stora problem vid en motsvarande festival. Jag upptäckte plötsligt på marken då delade legitimationskort som då där. Jag satt en flicka som grät, men hon var tydligen lite utsatt för något övergrepp av något slag. Då jag har faktiskt aldrig sett så många deppiga tjejer och gråtande tjejer. Låt oss gå tillbaka till frihetstorget i Kairo och den arabiska våren 2011. Den sydafrikanska tv-korrespondenten Lara Logan var där för att rapportera. Hon blev grovt överfallen i en folkmassa. Tahrir Square became her most hazardous assignment. A mob turned on Lara and her 60 Minutes team and singled her out in a violent sexual assault. Lara Logan arrived in Cairo at a moment of triumph for Egypt. She didn't imagine in the hours before midnight she would be fighting for her life. They were tearing my body in every direction at this point, tearing my muscles. We may never know with certainty whether the regime was targeting a reporter or whether it was simply and savagely a criminal mob. It is true that in Egypt in particular, sexual harassment and violence are common. I had no idea how endemic that it is, so rife, so widespread, that so many Egyptian men admit to sexually harassing women and think it's completely acceptable, in fact blame the women for it. I Egypten kan även vanliga kvinnor bli sexuellt angripna av stora grupper män. Låt oss göra en ny förflyttning tidsmässigt och geografiskt till Köln och nyårsafton 2015-16. Det handlar alltså om en tidpunkt då det året innan kommit 1 miljon människor till Tyskland. Det var mest unga män från olika arabländer. Vad var det som hände i Köln? Det rymmer 3 moment. Övergrepp mot kvinnor i stor skala. Förövarna hade utländsk bakgrund. De flesta var araber. Det hela var planerat och organiserat. Det finns en fackterm för detta fenomen. Taharush Gamea. Taharush Gamea är ett nytt arabiskt begrepp för trakasserier som utförs i grupp och innebär att stora grupper unga män trakasserar kvinnor, ofta sexuellt och på offentlig plats. Kvinnorna får sexuella inviter, blir tafsade på, utskällda, slagna, rånade, avklädda eller våldtagna. Trakasserandet har inträffat i skydd av stora folksamlingar. Metoden är att man arbetar i 2 ringar. En inre ring som ger sig på offret. En yttre ring som avleder uppmärksamheten och håller andra borta från vad som pågår. Det mörkades först från både massmedia och myndigheter i Tyskland. Dels omfattningen på det inträffade. Dels att förövarna fanns inom just en grupp av så kallade flyktingar som unga tyska kvinnor just välkomnat med så öppna armar. Eftersom det var så många kvinnor som hade drabbats så gick det i längden inte att hemlighålla vad som hade hänt.
I själva verket hade liknande övergrepp mot tyska kvinnor på nyårsafton skett även i andra städer, som Hamburg och Stuttgart. Man hat halt Angst, dass man da lebend aus dieser Menschenmenge nicht mehr rauskommt. Man hat halt Angst, dass... Borgmästare i Köln var Henriette Recker. Hon tillhör dem som arbetat för öppna gränser och en stor invandring. Hennes budskap blev nu att tyska kvinnor måste skärpa sig, anpassa sitt beteende för att minska risken för att råka illa ut. Håll en armlängds avstånd till dessa män, var hennes råd. Vad som i själva verket skulle krävas är ju inte bara en armlängds avstånd, utan många mils avstånd. Gärna med ett hav emellan och alla nödvändiga murar. Kalla det gärna Festung Europa. Över till Sverige. Fortfarande nyårsnatten 2015-16. Också här förekommer flera städer angrepp från invandrargäng på unga kvinnor. Situationen var densamma som i Tyskland också så tillvida att sådana övergrepp ofta tonades ned av polisen och inte rönte mycket uppmärksamhet i massmedia. Detta gällde i synnerhet i samband med ungdomsfestivalen i Stockholm sommaren 2015. Medan offren helt utgjordes av svenska flickor hade förövarna konsekvent utländsk bakgrund. De flesta var afghaner, ensamkommande flyktingbarn som det heter i propagandan. En polis klargjorde vad som låg bakom mörkandet. Kom sanningen fram skulle det gynna Sverigedemokraterna. Det skulle kunna påverka väljarbeteendet på ett oönskat sätt. Polischefen Dan Eliasson har efter uppmärksamheten i massmedia lovat att gå till botten med saken. Frågan blir dock om han är rätt person att åstadkomma det. Har det inte varit på direktiv från just honom som polisen mörkat som den gjort? Dan Eliasson har aldrig dolt sina egna partipolitiska aversioner mot Sverigedemokraterna. Ett annat moment är hur feminister och vänsterdebattörer reagerar på övergreppen mot kvinnor. För dem är det annat än offrens intressen som står i fokus. Först ett uttalande från Expo-redaktör Stig Larsson. Beträffande gruppvåldtäkter ville han gå några sekler tillbaka i tiden och till en krigssituation. Under 30-åriga kriget hade även svenskar gjort sig skyldiga till sådana våldtäkter, menade han. Just det, i en krigssituation. De så kallade flyktingar som nu kommit till vårt land befinner de sig i krig med oss här i Sverige. Dagens svenska feminister går steget längre. De menar att även svenskar idag, alltså i fredstid, är fullt jämförbara med de främlingar som givit sig på kvinnor i Kairo, Köln och olika svenska städer. Denna socialdemokratiska redaktör underkänner motiven hos de svenska män som reagerar mot övergreppen. Har du hört talas om det? Tara Roche? Ja, det finns ju också, svenska män som våldtar. Men jag menar att det handlar om patriarkala strukturer. Advokaten Elisabeth Massi Fritz förklarade att män i grupp som förgriper sig på kvinnor är inte ett nytt fenomen. Så tyckte även statsminister Stefan Löfven. Det är svenska män som nu ska hållas ansvariga. I think it's important to clarify that sexual harassment is not automatically binded to migration and immigration. We have had sexual harassment in Sweden for many, many years. Sweden, and I'm very proud as a prime minister to represent the first feminist government in the world. Jag är så stolt över att representera Sverige och världen. Advokaten Fritz igen.
Ja, jag tänker jag läser med tanke på antalet anmälda brott mot kvinnor där förövaren exempelvis är en etnisk svensk man, bör svenska män kanske inte slå sig för bröstet. Men när du skrev detta, tog du fram någon statistik på hur etniska män... Det kan jag inte gå in på. Det går jag inte in på och diskuterar med dig. Men du tog fram den här statistiken på hur etniska män i grupp förgriper sig på svenskar eller på... Nej, det finns ingen sådan statistik. Det finns ingen. Där får en starkare grogrund. I längden är ju fakta på bordet enda botemedlet mot fördomar. Tror att det finns rädsla för att tala klarspråk. Ja, vi får väl se vad polisens egen utredning av vad det här visar. Men när till exempel Brottsförebyggande rådet tidigare lagt fram rapporter, studier om där man jämfört invandrare och svenskars brottslighet, så har forskarna fått hård kritik för att de överhuvudtaget lyfter fram sådana uppgifter. Så... Det är uppenbart att svenska kvinnor har två fiender. Dels de som gör sig skyldiga till den aktuella typen av övergrepp, det vill säga mest främmande män. Dels de som skapat denna situation och nu slår vakt om att den fortsätter, det vill säga svenska feminister. Den konventionella innebörden av begreppet främlingsfientlighet är ju en fientlighet från vår sida, från svenskars sida, mot främlingar, mot invandrare. Enligt det politiskt korrekta är detta ett stort problem. Men begreppet skulle i princip kunna ges en rakt motsatt innebörd, nämligen främlingars fientlighet mot oss svenskar. Som erfarenheterna visar är detta ett existerande problem som blir allt mer påtagligt. Främlingars övergrepp mot våra kvinnor är ett uttryck för denna fientlighet. Om vi svenskar inte finns som ett folk behöver detta kanske inte ses som ett problem. Men det gör vi ju. Vi svenskar finns. Därför blir angrepp på svenska kvinnor samtidigt till angrepp på svenska män. Som svenska män har vi ett ansvar för att svenska kvinnor inte far illa. Vi hör ihop. En okontrollerad invandring till Sverige sker nu från Afrika och västra Asien. Till cirka 70% utgörs den av unga män. Redan denna könsmässiga snedfördelning ger problem. Till detta kommer dåliga attityder hos en alarmerande stor andel av dem som kommer. Attityder av kvinnofientlighet och svenskfientlighet. Vad kan då göras åt detta? I princip finns två alternativ. A. Ytterligare fiendeinvandring stoppas helt. Och det som vält in över våra gränser under åtminstone de senaste åren sänds tillbaka varifrån det kom. B. Regler och strafflagstiftning anpassas till vad dessa grupper är vana vid från sina egna hemländer. Sverige kan då tvingas återinföra dödsstraff, lemlästningar och grova skamstraff. Vid ungdomsfestivalen i Stockholm sommaren 2015 syntes inte många svenska ungdomar. Vårt offentliga rum genomgår nu snabba förändringar.
So as a feminist, I make this pledge. Sweden will support efforts to improve access to sanitation for 60 million people throughout the world.